Där blir kruxigt att det är högt liksom. Ja. Men det lät inte bra. Det lät löst. Ja, det lät så, men det var säkert bara lite grus då. Ja. Ja, oh, jag skiter på mig. Bara något grepp till liksom. Ja. Nice. Du kommer inte alls tycka det där otäckt. Ah.